så tänkte jag göra en vlogg. Det är nämligen fredag, så jag tänkte en liten helgvlogg. Passar väldigt bra. Men nu kommer jag precis från skolan och jag har inte tvättat håret på flera dagar. Så jag tänkte idag vill jag bli lite helgfin. Så jag ska ta en dusch och så här, skrubba hela kroppen och allt sånt där. Ja, så man bara känner sig jättefräsch och så. Vet ni vad jag gjorde igår? Ni kommer bara... Alltså jag tror att du är fan sjuk i huvudet alltså. Men jag möblerade lite för att jag kände att det är något som alltid gör mig lite gladare. Så jag gjorde det typ på kvällen så här vid 10 eller någonting och bara, jag möblerar. Mådde lite faktiskt bättre efter. Alltså jag har inte gjort något så speciellt. Jag har flyttat tillbaka för att gilla den mycket mer men den satt vid fönstret det här. Och sen ställde jag denna här. Jag vet inte, jag tyckte det var fint. Den vita. Och så ställde jag bara studielamporna där. Och så det här bordet. Jag har ju det här bordet som jag... Alltså när jag och Emil jobbar med YouTube så brukar han sitta där. Och jag brukar sitta med min laptop här. Det är därför vi har två skrivbord. Och det här var bara lite... det var en fin grej bara. Om ni undrar så är det någon alkohol. Ni bara såg exa i där. Ja. Kolla här. Alltså jag drog igen gardinerna. Och jag tyckte det blev så mysigt. Jag brukar aldrig dra igen dem. Men alltså de är så genomskinliga men ändå liksom... Jag vet inte. Jag tycker det är så fint. Okej, men nu... Alltså jag är typ andfådd som jag pratar. Okej, men nu ska jag faktiskt duscha lite så. Men vi hörs sen. Vad som ligger på schemat sen får ni veta. När jag börjar filma sen igen. Jag bara, varför behövde jag säga det? Ja, i alla fall. Ser ni hur jag ser ut eller? Jag har inte lockat håret på typ 100 månader känns som. Jag sitter och sminkar mig just nu. Jag ser jätteblek ut. Jag måste ha ljuset. Ja. I alla fall, jag sitter och sminkar mig. Jag har precis städat lite. Jag ska fixa ordning lite grejer och så i mitt rum bara. Sen ska jag skriva en liten kort läxa. Så den är inte alls svår. Bara att skicka in den. Så det är klart. Sen så ska jag egentligen bara ta det lugnt. Jag och min pojkvän ska gå och handla lite för vi ska ha en myskväll idag. Så tänkte jag handla lite godis och chips och sådär. Det är det som händer just nu faktiskt. Jag vet inte vad jag ska på mig. Jag har denna, den är fin och så. Men jag vet inte. Jag känner lite mer, jag vill ha någon som mjukis tröja på mig. Någon grå mjukis skräll. Men det är det jag tänker. Alltså detta är så typiskt mig. Jag spelade in en Vilmas hörna. Så var det inte så mycket minne på minneskortet. Så jag bara, men jag raderar några videor. Och då fortsatte jag spela in så här då. Så jag tryckte på att spela in igen. Sen tänkte jag att, men då redigerar jag den direkt. För att det var typ, jag hade den tiden liksom. Och då när jag går in på minneskortet så ser jag bara den sista delen där jag tryckte. Så antagligen har jag råkat radera första delen. Alltså det är så typiskt mig. Sånt här säger Emil till mig hela tiden. Var noga när du raderar liksom. För att jag har gjort det här så många gånger innan. Det där fan säger till mig liksom. Men, och så gjorde jag det igen. Så jag bara. Det var bara att sätta sig på stolen igen. Och spela in den. Och det tar ju lång tid att spela in sån här. För att jag pratar ju och säger om grejer typ 1000 gånger. Och även fast videon blir 10 minuter. Så har jag pratat i så här 50 minuter. Nej men ja. Så ja. Nu har jag i alla fall... nya materialet där och kanske hinner redigera den. Det är inte säkert för de här tar ett tag att redigera så att... Och sen är Vilma svarar att redigera också. Men det är inte så bråttom med den. Så ja, vi får se. Ja i alla fall, jag tänkte jag skulle lägga på lite bronzer sen. Och sen lite mascara. Bara for fun. Jag vet inte vad som hände här. Det här blev inget fint det här. Det blev lite sen... blandat med mina egna lockar. Jag ville att det skulle liksom ligga sig bra där. Men... jag tyckte ändå att det var hyfsat fint. Det är så här lagom locket för mig tycker jag. Med så här kort hår och så. Men nu, i alla fall, jag ska hinna redigera denna nu. Så hörs vi sen för att jag måste få det här gjort. ja. Så där, nu har jag lite mascara på mig så. Och jag hann typ inte riktigt redigera videon. Men jag kommer lite i alla fall. Och det är bättre än inget. Så fortsätter jag imorgon istället. Nu i alla fall ska jag till Ica. Köpa lite mys med pojkvännen. Ja men jag kommer inte att ta med kameran eller någonting. Det är det jag ska göra nu i alla fall. Och erkänn. This is a freaking... Alltså jag älskar den så mycket. Jag fick den med fyllda år. Så jag bara... den är så snygg. Och den kostar typ så här. Den kostar typ 300 eller någonting. På, alltså det är River Island. Så jag tycker ändå det var så här, bra pris. Are watching us fade away.
So many times I have prayed on my own and sacrificed parts of myself, while you are busy feeding my love. Så här spenderar man lördag morgnar. Kan jag inte ha helskärm också om man vill. Jag flyttade datorn till sängen igår. Men jag har Linus kollat på film. Och så är det så gött att sitta och kolla på vloggar och sånt på morgonen. Och så... jag vet. I know. Men jag har faktiskt ett frukost också. Men choklad på morgonen är ju det bästa som finns. Så att... Och jag älskar när säga ljuset, eller så, vad säger jag? Och jag älskar säga när solen lyser in i mitt rum, det gör det alltid på morgonen. Det är jättemysigt att se. Ja, jag ska lägga mig här och bara chilla till, sen ska jag göra mig ordning för att idag så ska jag på dop. Mitt första dop faktiskt, jag hade varit på dop. Så jag ska göra ordning mig lite. Och jag är helt nyvaken, så ni ser ju hur jag ser ut. Nu sitter jag här och tänkte börja sminka mig lite. Kolla på Svensson Svensson, för det är så mysigt att se på. Jag vet inte, jag älskar det. Jag har inte riktigt valt vad jag ska på mig än och så. Men ja, vi får se det sen med att sminkas mig. Tätt lite ljus och så. Bädda sängen precis. Ska lägga tillbaka datorn till andra rummet. Och ska vi se, jag vet inte om jag ska ha klänning. Eller är det liksom too fancy? Eller ska jag bara se svarta jeans och den tröjan, kanske. Ja, vi får se. Jag måste ladda kameran för jag ser att det bara är 5%. Så det är inte så bra om den blir urladdad. Men nu ska jag sminka mig. Ja, det här blev outfiten. Jag ska stänga den här väskan, men jag ska lägga in den här gången i. För att, ja, man kan inte liksom åka någonstans utan. Men de, för de är så goa. Så här blev det i alla fall. Jag tänkte typ klänning eller så, men sen kände jag att this is me, like a Vilma outfit. Det fick bli så. Ser ni min nya jacka? I think it looks really good actually. Ja, och håret gjorde jag ju som sagt ingenting med typ. Så det fick bli så också. Men det är inte så mycket. Mamma har lånat min jacka från Chiquelle. Tycker att hon klär den väldigt, väldigt bra. Och pappa väntar på oss i bilen nu för han är jättestressad för ingenting, så jag ska sluta vlogga nu och hoppa in i bilen. Nu sitter vi i bilen och vi ska hämta upp farmor och farfar. Ser ni, där går de med ett stort paket. Det är till lilla tjejen som ska dopas, ser man inte döpas. This will be fun. Jag har aldrig gått på ett dop innan, eller? Jag tror inte det. Och mitt egna. Ja, mitt egna. Ja. So many times I have prayed on my own and sacrificed parts of myself, while you are busy feeding my love. Alltså den här låten. I love you, Justin Bieber. Så jäkla bra låt alltså. Nu är det så här att jag kanske, om... Jo, jag har fått svar från den. Jag ska ta bort mitt smink och lite så jag har lagt fram lite grejs här. Men jag sitter och lyssnar musik. Jag ska slänga av så ni hör mig. Vänta lite, jag ska bara kolla på en snap. Ja, alltså det var så många av er som gillar när hon är med i videos och jag där. Och jag vet, alltså, can we liksom talk about that girl? Alltså hon är så, Jesus, snygg. Alltså det är svårt att vara hennes kusin, så säger jag bara. men i alla fall, jag ska skypa lite med Ellen medan jag så här, tar bort mitt smink och jag ska... Alltså vi, alltså våra Skype, alltså våra Skype-samtal är bäst. Okej, okay. Kanske jag svarar Ellen också. Alltså, vem ger det? Jag vloggar faktiskt just nu, så du är med i min vlogg. Okej, klockan är nu 11:30. Jag och Ellen har snackat alltså konstant i, nu ska vi se hur länge det var exakt, 3 timmar och 16 minuter. Alltså, vi har inte varit tysta 2 sekunder. Jag gjorde det i ordning på toan, men jag bara, jag tog med det här.
Alltså jag dör. Ja, oh, herregud. Det var bara det jag ville säga. Så godnatt. God morgon. How I start my day. Alltså, kollade jag inte på detta igår också? Pointless blog vlogs. Vänta. Va? Okej, vänta, jag ska vlogga nu va? Sådär, nu har jag varit med Ida, my bestie, i... Där kom hon. I flera timmar i alla fall. Och vi har sminkat henne och var så... Jag är ju så perfektionist när det gäller att sminka. Så jag typ... Ja, jag sminkade henne i flera timmar typ. Stackaren fick sitta där och jag bara... Ja, yes, det var så kul som helst. Men jag tyckte hon blev otroligt snygg. Ja, nu är jag trött alltså. Nu är klockan 8:15 och jag är jättetrött. Men jag tänkte att jag faktiskt skulle avsluta den här lilla... helgvloggen nu. Jag hoppas verkligen ni gillar den. Det var inget så speciellt som hände egentligen. Dopet kanske, men ja. Ja, men ni vill att jag ska göra sån här, så klart jag gör det. Så, och ni måste bara, okej. Det här är så jag, ni vet att jag är så nyttig. Det här. Kvällsmatten. Check. Ja. Exakt. Det är liksom, det är så man avslutar en helg helt enkelt. Men jag hoppas som sagt ni gillar den här jättemycket. Om ni gjorde det så får ni gärna en tumme upp. Ifall ni vill ha fler vloggar. Så ses vi i nästa video. Hej! Hej!